Hej! Super att vara med i det här programmet för mig. Michael Eman heter jag. Jag är byråkrat och ska prata om luft idag. Luft, byråkrati och planering. Som ni ser här i bakgrunden är ett av de största stadsplaneringsprojekten i Stockholm. Och därför står vi här, norra Djurgårdsstaden. Dagligdags så jobbar jag på regeringskansliet, byråkrat med stadsutveckling. Men även på RISE, Research Institutes of Sweden, och då är min roll att vara governance expert för just planering i stadsutvecklingssammanhang, främst när det gäller klimatfrågan. Och klimatfrågan är ju en del, kan man säga, av också luftproblematiken. Jag har min bakgrund från kontinental Europa, och jag kan säga när det handlar om luft så har jag upplevt helt andra saker här i Sverige. Jag kom hit 98. Varför säger jag det? Kanske inte intressant för er, men man kan säga att luften i övriga delar av världen är mycket sämre än här. Min mamma är från Tjeckien. Jag var ganska mycket i Prag på 80-talet. Jag gick det i princip inte andas. Luften i staden var så dålig och så smutsig att man i princip inte kunde vistas ute utan hosta hela tiden. På 90-talet i Tyskland där jag är uppvuxen så var det så att ozon, marknär ozon, som kanske några har hört talas om, O3, har varit så pass frekvent på landsbygden att man inte kunde träna. Äldre fick inte gå ut. Man kunde inte vistas ute. Det är ungefär samma situation som nu 2020 med den här pandemin vi sitter i. Så man får inte glömma att luft och urinringar är en otrolig, så att säga, dödlig sak. Om man tar ännu värre exempel så är det så att i andra världsdelar är luften så pass smutsig att hälften av barnen blir sjuka. Så tänk på Indien, nu Delhi och så, som förbränner massa kol. Där kan man faktiskt säga att det är livsfarligt. Och högsta domstolen i Indien till exempel har betecknat situationen i nu Delhi som narak. Det är hinduernas mytologiska ord för helvete. Och så ser det ut. Men här i Stockholm, och sedan jag är här, så är det helt annan femma. Det är mycket bättre luft här. Man kan verkligen andas, tycker jag. Dock är det inte så att det är fri från föroreningar och smuts. Så därför tänker jag idag att prata om tre saker. Det är ju byråkrati, hur allt hänger ihop med olika styrdokument och regler som vi har. Och hur detta så att säga sen påverkar oss människor. Vi ska skyddas, precis också som naturen. Ja, en del av resten av naturen finns här även. Men sen också vad det spelar för roll för planeringen, stadsplaneringen. Och jag har lite så att säga fusklappar med mig för det är ganska många beteckningar som jag behöver reda på. Jag är inte luftexpert kan jag säga utan stadsplanerare, men luften spelar en stor roll i sammanhanget. Och varför byråkrati? Ja, på 90-talet nämnde jag att luften på kontinenten var så smutsig att man var tvungen att göra någonting. Och EU började att inleda en stor policykampanj. Och det mynnade ut att faktiskt ta fram ett så kallat EU-direktiv som ni känner till måste införlivas i svensk lag. Och det kom 1999. Och då fattade också riksdagen beslut faktiskt att instifta miljöbalken som styr vår luft, så att säga, renhållning kan man säga. Och det här direktivet förnyades efter 1999, alltså 20 år flera gånger. Och den senaste versionen är från 2016 och har beteckningen 2016/2284/EU. Och det gäller hela EU förstås då. Sverige är ju del av det och det bestämmer vad EU-länderna ska genomföra för att säkerställa att luften går att andas. Så bakgrunden är ju just hälsan, vår hälsa, din hälsa, min hälsa och också skydd av naturen. För att alla partiklar, alla kemiska ämnen som finns har ju en stor påverkan på allt som syns här. Så jag kommer tillbaka till det. Och det här direktivet är ett så kallat takdirektiv. Det sätter alltså gränsvärden för olika saker. Det är inte så att direktivet säger att den här och den här industrin och du får släppa ut vissa saker, utan vissa gränsvärden ska inte överskridas. Det är det. Och det är jätteviktigt.
för att skydda oss, som sagt. Och Sverige har då infört den här lagen och har en så kallad luftvårdsförordning. Den kommer från 2018, bestämd av riksdagen förstås då, och respektive regeringen sätter förordningar i Sverige. Och här har man så att säga klara regler hur alla utsläpp ska minskas. Det handlar om industrin, om trafiken och så vidare. Och utifrån det så har man ställt upp ett nationellt luftvårdsprogram som de flesta förmodligen inte känner till, men det är jätteviktigt också eftersom det spelar in i vårt dagliga liv. Och vad man gör här måste också rapporteras tillbaka till EU. Var fjärde år så kommer en rapport till EU-kommissionen och säger så här går det, så här gör vi, det här har misslyckats, det här lyckats. Så det är verkligen viktigt. Och då kan man säga, vem är det då som gör det där? Ja, det är förstås våra statliga myndigheter. Det är Naturvårdsverket, Trafikverket och andra som sköter det här och genomför åtgärder tillsammans med regionerna. Regionerna är ansvariga för hälsan och sjukvård och också förstås våra 290 kommuner i Sverige. Och de har egna åtgärdsprogram, jag kommer strax tillbaka till det, så att det hänger ihop. Ni ser, så det jag vill förklara för er att det finns ett direktiv uppifrån som styr väldigt mycket och som landar här i marken i princip. Vad som finns här har ju så betydelse vad som sägs i Bryssel. Och då har man alltså satt i miljöbalken, som jag nämnde, vissa gränsvärden. Och de kommer faktiskt från 2010. De är på gång att förnyas nu. Men där sätter man sen så kallade utsläppstak trots allt. Direktivet sätter tak i gränsvärden, men för att nå dem eller inte nå dem, så att säga, slå över dem, så måste man alltså se till att vissa utsläpp inte överskrider vissa värden. Så det är logiskt. Och de flesta av dessa taken klarar Sverige faktiskt. Det ser bra ut, men det finns problem för så kallade kväveoxider och ammoniak och i viss mån också partiklar. Och det är de här två sakerna, kväveoxiden och partiklar, som är väldigt viktiga. Och jag kommer tillbaka till det, för att det är en ganska grym sak även här i Stockholm och i det här området också. Men miljökvalitetsnormer finns för flera saker. Jag vill bara rada upp dem kort här, så att ni vet, byråkratin har faktiskt många sidor också. Ingår väldigt många saker. Det finns tak för svaveloxider. Ni minns kanske 80-talet, 90-talet, surregn och så, svavel. Sen har vi de här kväveoxiderna som är överallt i princip. Kväve är också en beståndsdel av luften som vi andas hela tiden, många liter per dag. Sen finns det partiklar i olika storleksordningar som jag mäter. Det finns marknära ozon, O3, som jag har nämnt. Det är en ganska grym, giftig gas, väldigt stabil. Bensin, kolmonoxid, arsenik, alltså tunga metaller som kadmium och nickel är också med. Och sen här, roligaste av alla, bens-A-pyren, som de flesta inte vet vad det är, men det är en gas där man inte vet vad det har för betydelse för våra kroppar. I den forskning jag har läst till mig tidigare så är det så att egentligen ska man inte andas in sånt överhuvudtaget. Nå, och för att visa också lite grann hur det egentligen ligger till, så är det så att luften är full med partiklar. Och här har jag en tärning. Det är en kubikcentimeter. Större är det inte. Och i sån lilla, så att säga, volym finns det flera tusen partiklar och annat som vi andas in och ut hela tiden. Så, gränsvärden. Hur ska de då, så att säga, fastställas egentligen? Jag har nämnt för dig att regionerna och kommunerna är ansvariga för det och de mäter. Och mätningarna mät och kontrollstationer blir allt bättre också. Vi har flera här i Stockholm. I tidningar kommer jag läsa ibland om Hornsgatan. Det är mest, så att säga, kända exempel att man överskrider hela tiden gränsvärden för NOx, partiklar och sådana saker. Där. Men det finns också på Sveavägen, på Narvavägen, på taket uppe på universitetet och så vidare finns det alltså olika mätstationer som mäter just de grejer som jag nämnde för er, de flesta i alla fall. Och sen finns det också sånt som heter Stockholms miljöbarometer. Stockholms miljöbarometer finns på webben. Ni kan gå in och titta faktiskt vad som händer med luften här idag, nu i realtid. Så att om du är känslig så kan du titta på det och säga nej, idag går jag faktiskt inte ut för att halten är för höga. Och utifrån de
uppmäta världen eller också delvis modellerade världen, för vissa saker kan man inte mäta fortfarande inte. Man kan bara ana hur mycket som finns i luften. Så lägger man upp alltså de här åtgärdsprogrammen för att bekämpa ett enkelt föroreningar i luften. Och när det gäller partiklar så finns det olika saker, olika typer av partiklar. Och bara för att se och visa här, så att säga, så pratar sig väldigt mycket idag om virus. Och de är så små att man inte ser dem förstås. Som det mesta här, i den här lilla tärningen som jag visade dig, här i luften finns massor saker som vi inte ser. Men man har ju kanske problem med pollen. De är rätt så stora. De är ungefär en sjundedel av ett hår som är 70 mikrometer. Men pollen är så ungefär 10 mikrometer. Och de saker som är verkligen problematiska, de ligger just där mellan 25, 10 och kanske 2-3 mikrometer. Mikrometer är inte särskilt stor alls. Bilavgaser ligger här, osynliga förstås. Metallrök och så, de förekommer olika storlekar. Och vad också är väldigt viktigt för oss i det här sammanhanget är ju då egentligen damm, eftersom det är partiklar som rivs upp från gatan eller som kommer från jordbruk och andra saker. Och för att få bort dem i bilarna till exempel så har man ju filteranläggningar för att ha ren luft. Det spelar ju roll sen också med det i samband med tunnel till exempel. Eller man ioniserar saker som i flygplan där man har filter som faktiskt tar ut det mesta i princip. Så resa med flygplan är egentligen det bästa sättet, för då har du ju renaste luften överhuvudtaget. Sen är det så att de här partiklarna i olika storlekar, de hamnar också i olika kroppsdelar. Mycket sorteras redan bort. Det är vår filter här i näsan med ett flimmerhår och så. Alltså de större partiklarna kommer inte in i vår kropp. Men de snuter vi ut så småningom. Mycket går ner ändå här i bronkerna och i strupen. Och de mindre partiklarna, 2,5 mikrometer mindre, de hamnar verkligen djupt in i kroppen. I lungorna sätter de sig och sen i blodet också. Och det är det här problematiska med de saker som inte syns, som vi kanske inte, de luktar inte och så vidare, så man tar upp dem utan att veta. Och så hamnar de i vår kropp och faktiskt leder till massa sjukdomar. Och nu kommer till den tredje saken som jag nämnde för. Och det är just att de här byråkratiska direktiven är till för att skydda oss, som jag sa. Generellt kan jag också nämna för er att det ser faktiskt inte så dåligt ut. Bara generellt. Saker som jag nämnde med kväveoxid och så vidare, 2008 och idag. De flesta kurvorna för Sverige, när man mäter dem, går faktiskt åt rätt håll och de går nedåt. Men det betyder inte att det är så att säga ofarligt, för att även i minsta halten av till exempel benzapyren är hälsovårdlig. Så därför måste man se upp. De här gränsvärdena är till för att helt enkelt skydda oss och undvika de värsta riskerna, men inte mer än så. Forskningen vet faktiskt inte riktigt hur det ligger till när det handlar om sådana kemiska förbindelser och vad de gör i kroppen. Men de utlöser massa saker. Och de här kväveoxiderna till exempel, de är ju giftiga. De är irriterande. De leder till försurning och övergödning i marken och i vattnet. Östersjöns problem till exempel är ju ganska mycket det som händer på land och som rinner ut sen med vattnet. Så allt som förbränns i de här bilarna, bussarna och så vidare kommer till syvende och sist in i ekosystemen här nere i marken och tvättas bort med regnet och så vidare. Och då kan man säga, ni hör ju också i bakgrunden lite trafikbuller, och det är ju faktiskt en av de största källorna för just våra två mest problematiska sakerna, och det är återigen kväveoxid och partiklar. Det är också sjöfarten som vi kommer att prata om alldeles strax lite grann, som bidrar väldigt mycket. De här motorerna är stora och inte så rena ofta. Men som sagt, just vad det gäller kväveoxid har utsläppen halverats dock
de senaste 30 åren i Sverige. Så det är verkligen positivt. När det handlar om partiklar, ja, det är ju främst egentligen vägslitage som vi vet här i Stockholm med ett dopdäck. Och den damm och de asfalt och hjulbitar som rivs upp, de befinner sig i luften och ställer till det. Och det är ganska otrevligt, för det utlöser väldigt många lungskador och andra saker. Men partiklar kommer också från vedeldning. Det är ett problem i många villområden, det får man verkligen se och säga. Och det är också brände. Det är damm överlag när det är torrt väder. Så. Och det är svårt att mäta. Det är också så att de här större partiklarna, de transporteras inte särskilt långt. De hamnar oftast i vägdiken och så. Men de mindre partiklarna, 2,5 mikrometer som jag pratade om, de transporteras jättelångt ifrån hit. Det handlar också om till exempel bly eller andra saker som vi har här i bakgrunden. Sveriges industri är rätt ren, men det är ju inte värre. Och med kolförbränning och andra kemiska saker som händer till exempel i Kina, så är det lång väg att transporta hit till Sverige. Och det mesta som vi kallar för bakgrundsbelastning är faktiskt från andra ställen. Det är från kontinenten, det är från Kina, det är ju alltså allt möjligt som kommer hit. Vi hade så en incident för 10 år sedan där det var väldigt, väldigt höga partikelhalter i Stockholm till exempel. Då kom det plötsligt en giftiga och koldränkta luften från Polen, smockades hit till Stockholm, och det blev med detsamma jättedålig luft. Och för en gång skulle kunde man så att säga ana hur det är i Polen, som har den smutsigaste luften i Europa. Det är ju inte kul på vintern. Men även trenden är även här bra, den minskar. Och som sagt, till skillnad från olika gaser, så är partiklar väldigt, väldigt negativa för oss. För att de andas in, påverkar våra andningsorgan, och det ger ju långtidseffekter. Och det är tyvärr så, enligt Naturvårdsverkets hemsida, så är det så att ungefär 7000 personer dör i förtid varje år på grund av luftföroreningar. Och efter ett år med pandemin, där tyvärr har dött jättemånga, så är vi fortfarande inte uppe på den här siffran. Så att luftföroreningar är en hälsofara i allra högsta grad. Och även i Sverige, där luften är så ren, så drabbas jättemånga. Nå, vad görs det då? Det är olika åtgärdsprogram som vi kommer tillbaka till strax. Men jag vill också säga, det här tornet här bakom oss, och det är mig, det är ett avgastorn. Och det är en del av Norra länken som har byggts för att avlasta just innerstan från trafiken. Så man har där tunnlar, de är ganska långa. Längsta tunneln är faktiskt 3,506 kilometer. Och ja, det intressanta är återigen byråkratin, att de här luftkvalitetsnormerna, de gäller inte tunnlar. De gäller bara utanför. Det är kanske en liten intressant detalj, men det är ändå märkligt ibland, tycker jag, chef som byråkrat. Och här vid Jotagen finns tunnelmynningen och också det här tornet. Och den släpper ut en hel del förstås då. I tunneln här under oss så finns det ungefär 140 fläktar. Och under det här finns också 4 stora fläktar som faktiskt trycker ut luften ut här. Och sen är det ungefär, vad kan det vara, 20 meter högt, så släpps det där ut och sen fördelas det i området. Så landar någonstans kanske några 100 meter bort, men det mesta fördelas ju. Och då är nu frågan, är det här så att säga ett farligt ställe att vistas på? Är det så? När vi står här bredvid det här avgastornet, kan man säga nej. För att bakgrundsbelastningen här i stan är högre generellt än det som släpps ut här. Det finns ett luftvårdsförbund som heter SLB i Stockholm som mäter det här på olika ställen, och de har gjort det 2015 senast. Och då har de kommit fram till att här släpps det ut ungefär 2 mikrogram kväveoxider. Men bakgrundsbelastningen är ungefär 20. Och gränsvärdet för NOx över hela året, så det finns det förstås också, det är viktigt att inleda med. Och det får inte överskridas, är 40 mikrogram. 40 mikrogram, och då kan man säga att då lever vi relativt ofarligt.
Men här finns det just nu förmodligen ungefär 20, och eftersom det har regnat så är det förmodligen ännu mindre, för att det tvättas bort. Men de här gränsvärdena är ju intressanta, för att man får överskrida dem ibland vad det gäller de högsta värden, och för just kväveoxider så är det faktiskt 90 mikrogram. Och här släpps ut alltså 2 mikrogram, så det är förhållandevis ganska lite. Tror man inte, men ja, mer än så är det inte. Och jag kollade upp hur många fordon egentligen rör sig inom tunneln, och då var Trafikverket lite otydligt, tycker jag, byråkraternas kollegor. Så jag såg inte riktigt, men det handlar väl om ungefär 20 000 fordon som passerar tunneln varje dag. 20 000 fordon, för 1000 lastbilar ner, det är lite mer hamntrafik än nu. Nu är det ganska stilt det här. Och de släppas ut en hel del i tunneln, men det som kommer ut från tornet är faktiskt inte så värst mycket. Så det är ju i och för sig positivt, tycker jag. Men det är ändå så att gränsvärdena överskrids även här ibland. Förstås, det beror på regn, vind, luftförhållanden och så. Och när man sen skulle gå ner till tunnelmynningen här, så är det så, förutom det här tornet så släpps det ut också ytterligare 2-3 mikrometer per dygn, medelvärde då. Alltså det är ett ständigt flöde förstås, beror på. Men de här så grejerna, de håller sig i luften, men som sagt, de löser sig upp, de försvinner i marken och så vidare. Det är inte så att de finns i evighet i luften, utan de försvinner helt enkelt. Och man kan alltså säga, trafiken är det som ställer till det mest här i Stockholm. Men vi kommer nu se strax också några andra exempel, nämligen ett stort kraftverk som finns här i norra Djurgårdsstaden som faktiskt släpper ut en hel del, främst koldioxid då. Men sen också hamnområdet som är ett intressant exempel för utsläpp. Då går vi vidare. Ja hörni, då står vi här vid en ganska speciell plats mitt i norra Djurgårdsstaden, den kommande stadsdelen här i Stockholm. Jag själv har jobbat 5 år inom Stockholms stad och har jobbat bland annat väldigt mycket med norra Djurgårdsstaden. Min anställning då på stadsbyggnadskontoret var faktiskt att vara hållbarhetsstrateg, och där ingår klimatfrågan, då ingår luftfrågan och ingår massa saker. Och här bakom mig syns ju det här området som vi pratar om, som omvandlas från att vara hamn till stad. Och staden behöver ju också mycket energi. Och då kommer man tillbaka till vårt tema, nämligen luft. För att här i bakgrunden syns Värtaverket, ett väldigt gammalt kraftverk som har varit stadsgasverk jättelänge. Och här syns alltså ett kraftvärmeverk som producerar både värme som jag skulle behöva just nu i yttre kalla luften, och el som vi förbrukar dagligdags här i stan. Varför är Värtaverket så intressant? Ja, för den släpper ut jättemycket. Och som ni ser här i bakgrunden, de här stora cisternerna och så vidare, allt detta hamnar faktiskt i luften. För det förbränns ju den här anläggningen. Det är biooljor och också fasta bränslen som går upp i luft, i rök helt enkelt. Här nedanför syns också en liten bangård. Här kommer det fasta bränslet till Värtaverket. Och Värtaverket är ju en otroligt viktig energigivare för Stockholm. Men den blåser ju också ut jättemycket CO2 till exempel. 1,2 miljon ton CO2 produceras här per år. Och det är en jättestor andel av Stockholms samlade utsläpp. 900 miljoner ton, måste jag säga, är faktiskt biogent. De kommer alltså från icke-fossila bränslen, men 300 av de 1,2 miljoner ton är faktiskt fossila då. Och det
positiva med det här verket är att man slutade i år att elda kol, som jag berättade för om, som ställer till i Indien, i Polen och så vidare med jättesmutsig luft. Men här uppe, trots att det röker här, och man ser också att det kommer lite brunt ut här, men det är det mesta av vattenånga och faktiskt CO2. Men däremot så släpps det också ut jättemycket kväveoxider och andra partiklar. Men det mesta hamnar faktiskt i filteranläggningarna här. Och det är ju en viktig del, kan man säga, att hålla luften ren här i Stockholm. Askan och så vidare, också flygaskan, tas ner och forslas bort. Det hamnar antingen i olika vägprojekt eller deponeras någonstans. Det beror på om det är farligt eller inte. Alltså farligt avfall. Men för att nämna er några siffror så är det så att det här verket producerar också 200 ton per år kväveoxider. Varav en stor del också kvävedioxid. Och det har vi så att säga pekat ut som ett problem för Stockholm och som en sån farlig gas som ingår alltså, i kvalitetsmiljönormerna. Det nya verket inriktar sig då 2016 och den producerar både el och värme. Och den går alltså mycket på rester av skogsindustrin. Det är väldigt mycket grana, toppar och rötter som de kallas som tas in här. Och det är i full drift som förmodligen så småningom nu inför vintern. Så är det tre skottkärror som hamnar in i förbränningen varje sekund. Fullt med material alltså. Och det producerar fjärrvärme till 190 000 hushåll. Men också en hel del el som skulle räcka för 150 000 rena elbilar att driva dem så att säga dagligdags. Så det är väldigt mycket. Anläggningen har avancerade luftfilter och reningsanläggningar. Så att det kommer ju inte särskilt mycket farligt ur skorstenen som jag sa. Men trots allt, det är ju inte så att vattenverket är så att säga en godisbit, utan naturligtvis bidrar den till bakgrundsbelastningen här i Stockholm. Och ja, det är ju en del av hela luftföroreningen som vi har kommit bland annat från kraftverket. Och jag sa ju också till er att det mesta dock så kommer ju från trafiken. I Stockholm har vi inte särskilt mycket industri. Det har outsourcats och flyttats till andra länder, andra ställen i Sverige. Så att utsläppen finns liksom inte, utan det är det man hör här i bakgrunden och det är trafiken. Och nu kommer jag tillbaka till byråkratin och de samband som jag visade från EU-direktivet ner till stadsplanering och mitt emellan. Och i Stockholms län finns det alltså ett åtgärdsprogram som just handlar om återigen kväveoxider och partiklar. Det är de två saker som hela tiden kommer upp här. Syftet är förstås att skapa bra luft. Och då jobbar kommuner och myndigheterna ihop för att säkerställa det. Och vad ni kanske också har sett och läst är ju bland annat, nu hörs det ganska mycket här, så typiskt fall, dubbdäck. Dubbdäcksförbud på många ställen i stan faktiskt gör en skillnad för att det är just dubbdäck som river upp asfalten och också däcken i sig så att säga slits sönder och ger de här farliga partiklarna i luften. Så det har hjälpt genom åtgärdsprogrammet som man har här i länet att faktiskt undvika det på många ställen. Och ja, trenden även där är faktiskt positiv. Utsläppen går nedåt. Sen har man ju också infört enligt finsk modell lite sopspolning och damm så att säga, rening under våren. För det är just det också som ligger i luften efter vinterhalvåret så att säga som ställer till det. Och plockar man bort dammet så blir luften mycket bättre här i Stockholm. Sen är det också lägre hastigheter som är viktig. Så det är alltså dammstädningen som har faktiskt bidragit till väldigt mycket bättre luft på ganska många ställen i länet och i synnerhet i Stockholm i de täta områden. Jag kommer tillbaka till för att täta stadsområden har ju sina problem förstås. Eftersom luften stängs in, det är mycket mindre utbyte och då kan man så att säga ana att det ställer till det också med luftkvaliteten. Stockholm har också infört miljözoner och det är kanske flera på gång. Och det handlar främst om lastbilar förstås då, som inte får köra in de här diesellastbilarna med gamla motorer enligt Euronorm 4
får inte köra in i stan längre, utan det är bättre reningstekniker som behövs för det. Och Euronorm 5 och 6 som släpps in i stan. Och det har faktiskt hjälpt till att rena luften här i Stockholm. Och det syns väldigt tydligt när man sen går in i miljöbarometern som jag nämnde tidigare. Man kan alltså följa utvecklingen under alla åren. Det finns massa grafer som ser det, och det är alltså en nedåtgående trend. Och det som egentligen återstår med huvudsakliga problem är Essingeleden, där man har ungefär 120 000-130 000 fordon normalt sett under en vardagsdygn då. Här i tunnelmynningen av Norrlänken, som sagt, är det ju bara 20 000. Men som sagt, siffrorna är lite obestämda för att Trafikverket, mina kollegor, var lite oklara där med sina mätstationer. Hur som helst, så har man lyckats i alla fall. Efter problem då på 90-talet när man började så att säga mätningar, och också 00-talet nu under 10-talet, faktiskt minska gränsvärden för både partiklar och koldioxid respektive naturligtvis också NOx då, att sänka de här värden ganska ordentligt i stan. Och det är positivt, för man överskrider gränsvärdet på 40 mikrogram ganska sällan nu för tiden. Och det är ju faktiskt väldigt positivt för oss stockholmare som bor här. De högsta värden uppmättes faktiskt för 20 år sedan, då var det ungefär 150 mikrogram. På grund av vad som hände här i stan, men också kanske man kan säga mycket sämre bilar man hade då för 20 år sedan. Det bidrar väldigt mycket. Vad det gäller partiklarna återigen, så är det inte Värteverket som släpper ut det, utan 90% kommer från trafiken. Och det kommer jag också ställa till det här lite grann i norra Djurgårdsstaden, kan man säga. För att här har man ju också en annan belastning, och den kommer från sjötrafiken. Och här är frågan så att säga, hur mycket släpper de ut egentligen? Men innan dess så vill jag bara hänvisa till andra saker som är viktiga för stadsplanering, och det är Stockholms miljöprogram som också fångar upp de här frågorna. Återigen, byråkratin, den är faktiskt väldigt rolig att jobba med. Man har massa saker så att säga att ta hänsyn till och jobba med hela tiden. Och Stockholms miljöprogram har alltså gränsvärden, och en programdel är ju faktiskt ren luft, frisk luft för stockholmarna. Och det är trafiknämnden och trafikkontoret här i Stockholms stad som ansvarar för att sköta det här. Och man mäter alltså återigen olika saker, och vad man gör också, och det kommer nu framöver genom att man har intelligenta styrsystem, att man faktiskt har en dynamisk trafikstyrning som införs så småningom. När man ser, man mäter alltså i realtid hur halten i luften ligger med de här kritiska sakerna som partiklar och annat, och styr trafiken därefter. Så man kan så att säga stoppa eller lägga om trafiken kanske i bästa fall, och undvika större belastningar, till exempel återigen på Hornsgatan, som är det främsta exemplet som nämns hela tiden. Och förstås hänger det här målprogrammet också ihop med det som händer i Sverige. Man rapporterar upp till EU, men också med länets åtgärdsprogram. Så att allt går ju hand i hand. Så byråkratin samspelar faktiskt på ett bra sätt, tycker jag. Och vad vi kan förvänta oss, det är ju fler, som sagt, miljözoner och ännu hårdare regleringar vad det gäller dopdäck och sådana saker. Men hur hänger det då ihop med egentligen planeringen i norra Djurgårdsstaden? Här nedanför finns nu nästa avsnitt, Valparaiso, en parkeringsplats. Givetvis förstås då, i övergångstiden man använder det för det, som ska alltså byggas med kontor och bostäder. Och man kan säga att planeringen är ju en faktor som faktiskt bidrar till bättre luft, men det är inte den faktor som hjälper konkret dagligdags att ändra saken, utan det är ju långsiktigt man måste se här. Täta stadsmiljöer som byggs här måste ta hänsyn till de här åtgärderna som jag nämnde, så att de faktiskt i stadsplaneringen bidrar till att minska trafikmängden, ha bättre flöden, ha ett mikroklimat som hjälper till och så vidare. Och det finns en central vägledning som Boverket, en annan myndighet, har ställt upp, och hur man ska beakta
de här miljökvalitetsnormerna i fysisk planering och stadsplanering. Och det har stridits ungefär nu och faktiskt diskuterats fram och tillbaka hur man ska se det. För att de här miljökvalitetsnormerna är juridiskt bindande i ganska många avseenden. Till exempel när man planerar och godkänner ett nytt kraftverk, då är det stoppregeln. Man får inte släppa ut vissa saker och i större mängder för att hålla sig inom de här gränsvärdena vi snackar om hela tiden. Men i stadsplanering är det inte så. Då är det inte förbud och det är stoppfrågan om. Utan då är det så att säga, hur ska man förhålla sig till den bakgrundsbelastning man redan har och också de kommande trafikmängder och så utsläpp man planerar för så att säga. De påverkar den luftkvalitet man så att säga skapar eller inte skapar. Och det är det. Så det finns en konflikt som hela tiden pågår egentligen. Eller så att säga, hur man planerar och vad man tillåter och inte. Men ofta är det också så att man vet ju inte riktigt i förväg ändå hur det egentligen sen slår. För när det gör staden är det i alla fall så att man beaktar det i allra högsta grad eftersom projektet är ju nyckelprojektet för Stockholm att visa upp sitt miljökunnande och också hållbarhetsarbete. Och ja, man har lyckats ganska bra hittills tycker jag som jag chef stadsplanerare och har jobbat med frågan. Och det är också så att länsstyrelsen i sin tur skulle kunna ingripa enligt miljökvalitetsnormerna om man nu ser att det här som byggs här i Valparaiso, det håller faktiskt inte. För det är för nära trafiken, det är för mycket föroreningar i luften. Vi tillåter inte bostäder, vi bara tillåter något annat. Kanske någon ny fabrik till och med eller något. Alltså länsstyrelsen kan säga stopp till vissa detaljplaner eller annat när man verkligen ligger illa till då. Och man kan alltså säga att miljökvalitetsnormen måste omsättas i planeringen. Det är avvägningar, man ser de här målkonflikterna. Man tar hänsyn när man bygger en ny stadsdel. Och allt detta har ju sin grund också sen återigen blir det byråkrati i miljöbalken. Där man helt enkelt skapar samband mellan planeringen och miljöarbetet. Och de lämplighetsprövningar man gör hänger väldigt mycket ihop med vad som händer här nu på andra sidan som jag nämnde. Och det är alltså hamnen. Det finns också normer för buller som är ett problem här. Men även för luft som faktiskt påverkas genom de här båtarna i hamnen. Och då är frågan, utsätts nu de nya områdena för väldigt höga halter från de här stora fartygen som kommer in till fortfarande frakthamnen där borta, men främst också alla kryssningsbåtar och färger nu som går till andra sidan Östersjön och vad de så att säga släpper ut. I norra Ögerstaden är det så väldigt viktigt att ta hänsyn till både vad det gäller trafiken men också vad det gäller vad hamnar i luften genom utsläppen från hamnen. Det är fortfarande frakthamnen där borta som släpper ut saker, det kommer fraktfartyg. Det finns energihamnen på andra sidan som hela tiden får leveranser av fasta och flytande bränslen från alla världens hörn. Och sen har vi färjorna och kryssningsfartygen här vid nya Vattapiren till exempel som anlägger här och ligger i hamnen mer eller mindre tid. Vissa av de båtarna har lyckligtvis redan så att säga en anslutning till elen från land, elförsörjning, så de kan stänga av sina motorer. Men vissa kan inte det, beror på var de här färgerna kommer ifrån. Så de ligger här och har motorerna på för att förse båtarna med el och så vidare. Så de släpper ut en hel del. Och det är ändå så att de mätningar som gjordes för några år sedan av SLB och andra experter visar att de här utsläppen från båtarna är ganska höga och väldigt märkbara vid kajlägen så att säga. Beroende också på hur vinden ligger till så. Men återigen, det är precis som samma som för tornet där uppe. Utsläppen är faktiskt inte så höga att man kan säga att de skapar en viss väsentlig bakgrundsbelastning. Det är inte det. Utan de här grejerna, partiklar igen, svavel från de här motorerna också och så vidare fördelas ganska snabbt. Det är ungefär efter 100-200 meter från båten så är det nästan inte mätbart längre. Så stadsdelen kommer att få naturligtvis en högre belastning här. Men det är inte
man kan säga märkbar och så hög att man kan säga att man kan inte tillåta en ny stadsdel. Utan det funkar nog rätt bra. Det är som jag nämnde snarare bullret från fartygsmotorerna som är problemet. Så att bebygglig planeringen här kommer ju så att säga anpassa sig till de saker man ser här i bakgrunden. Och jag tror att det blir nog rätt bra här i Norra Ögertstaden. Och det är ändå så att en stad är en levande organism så att säga. Det handlar också om trafik, det handlar om rörelse, det handlar om just de här sjöfartsbitarna. Och det är en stadsdel som är faktiskt ändå en hamnstadsdel. Så det är ju en tradition man upprätthåller här. Ja, det var det ungefär vad jag ville säga till er. Det finns alltså flera utsläppsmoment här i Norra Djurgårdsstaden som man måste beakta. Det är bakgrundsbelastningen som i princip strömmar in här från hela världen. Man har trafiken, man har det här stora verket som ändå så att säga blåser ut i ganska högre så att säga, skikt som ja, för de flesta så att säga, drivs bort. Och sen har man här hamnen som också bidrar. Men utifrån de regler som finns från EU via de nationella åtgärdsprogrammen förordningar som har skapats så är det faktiskt så att man gör väldigt mycket för att undvika problem och hälsofaror för människor som flyttar hit och som finns här. Och jag kan bara upprepa, luften här är lyckligtvis mycket bra. Men det betyder inte att vi inte måste fortsätta jobba med problemet för att även mindre halter av gifter i luften är givetvis inte bra. Så att det är avslutet jag kan bara säga, tänk på Stockholm är en bra stad att leva i.